Okej. Ja. Då tänker du på upp med blicken och låg ingångsfart i kurvorna. Jajamän, det testar vi i alla fall. Det här med att köra kurva är bland det roliga som finns med att åka motorcykeln, men också det svåraste och farligaste. De senaste årens olycksstatistik visar att 7 av 10 singelolyckor sker i en kurva. Och för att förbättra trafiksäkerheten drar nu SMC Sveriges motorcyklister igång en världsunik satsning och erbjuder alla som skaffar ny hoj en gratis utbildningsdag på bana. Första året du äger ett nytt fordon, då har du en högre skaderisk. Och om en lösning kan vara så enkel att man investerar en dag i att ha kul med sin nya MC och gå ut och lära sig mer. Ja, lösningen är enkel. Ja, vad hoppas ni uppnå med det här? Ja, vi vill klart reducera antal olyckor. Omkring 10 000 personer beräknas köpa en MC i år och skulle alla nappa på erbjudandet blir det en svettig sommar för den ideella föreningen som räknar med att det handlar om uteblivna inkomster på runt 6 miljoner kronor. Men det verkar vara välinvesterade pengar om man ska tro de betalande deltagare vi pratade med på dagens kurs utanför Karlskoga. Alltså det är toppen. Man lär sig, man blir så mycket bättre. Man känner sig säkrare, man blir säkrare. Det är bra att gå de här. Borde fler utbilda sig tycker du? Ja, alla borde göra det här. Dels är det väldigt roligt och dels bidrar det till att man blir en tryggare förare. Känner du dig tryggare nu? Ja, inte än kanske, men snart.